Vi vill få folk att förstå hur Fladdor fungerar. Samtidigt som vi håller på att återställa något område, att någon annan förstör ett liknande område. Ända sedan jag var liten så har jag varit där och fiskat abborre och simmat. Och jag hoppas att också kommande generationer ska ha möjlighet att uppleva samma sak. Drömmen om den här, det är ju att den blir riktigt bra lekplats. Låt oss säga att vi hittar ett hundratal abborrar som lekar här inne, som producerar en miljon yngel. Och... Fladdor, eller grunda avsnörda havsvikar, är och har alltid varit ett mycket viktigt inslag i den finsk-svenska kustmiljön. Människor har under många år på olika sätt påverkat dessa. Vårt uppdrag är att informera om fladdornas existens, varför de behöver skyddas och vårdas, samt varför vi måste låta dem ta plats. Vattnet i fladdorna värms upp mycket snabbare än övriga havet, och därför blir det en naturlig lekplats för fisk och ett bra tillhåll för det övriga kustnära djurlivet. Jag heter Rosa Mikkola och jag jobbar som specialplanerare på Kvarken Fladda-projektet där vi undersöker de här grunda havsvikarna på Finland och på Sveriges sida av Kvarken. Jag heter Anette Bäck och jag jobbar inom projektet Kvarken Fladda. En flada är speciell på det sättet att den har en tröskel i själva mynningen, vilket gör att det begränsar vattenutbyte mellan själva viken och omkringliggande havsområden. Och det här gör att det här vattnet där inne blir lite varmare, men det blir också sötare genom att det påverkas mera av vatten som rinner från de här omkringliggande markområdena. Så att en flada är en vik som är lite mer skyddad, varm och näringsrik och därför jätteviktig för många olika arter. Kusten och fladorna har alltid varit viktiga för människan och användningen har satt sina spår. Detta har ibland försämrat deras funktion, men i många fall är det ännu möjligt att förbättra läget. Vi är nu vid Verkvik och tittar på en flada som vi under projektets gång har undersökt under 3 somrar. Och sen har vi gjort en restaurering av vägtrumman som tidigare utgjorde ett litet vandringshinder och som vi nu sänkt ner och stensatt för att få en passlig passage in till fladdan. Fiskvandringen tittar vi på genom att spänna upp en fälla i ingången, och när fällan får vara där över natten och sen så går man dit följande dag och tittar vad som har kommit dit. Man räknar de olika arterna och sen mäter man längden också på abborren som hittas i fällan. Och det gör vi helt enkelt för att titta hur vår restaurering har fungerat och förstås också av intresse vilka fiskar som använder sig av just den här fladdan. Nu ska vi titta hur varmt vatten vi har i den här bäcken som rinner från Verkvikfladdan. Och det ser ut som vi redan har ungefär 8 grader, vilket är ganska varmt. Men temperaturen på vattnet inne i fladdan stiger ganska snabbt jämfört med ute i havet. Det korta avståndet mellan Finland och Sverige gör det naturligt att samarbeta inom frågor som berör havet. Det är samma havsområde och en gemensam resurs. Idag befinner jag mig i Västerbotten med mina svenska kollegor. Och igår har vi lagt ut en ryssja här i fladdan och nu ska vi gå och titta om det stiger upp någon fisk. Vart är vi, Johnny, nu alltså? Nu har vi kommit till Norrfjärden. Norrfjärden? Ja, det är en ganska naturlig fladda det här. Ligga en bit över havet, cirka en meter, så att det är en liten bäck här emellan. Så nu är vi precis där. Nu ser jag. Ja, men kolla vad mycket fisk vi hade. Det var väldigt
Kan du då, Rosa, anteckna? Jo, jag kan anteckna. Vi skriver upp längd och art och... Längd och tryck. Japp. Ja, Johnny, det här är en helt naturlig fladda nu då som vi är på. Jo, den här tröskeln här, det här lilla passaget in till fladdan är nog inte rört i någon större omfattning. Det har plockats lite sten här, kan ha nyttjats någon gång för att liksom fånga fisken där inne. Men i övrigt så är den ju intakt och fungerar väldigt bra. Ja, det är ju det här som man liksom är ute efter, och det är ju fint när folk ser att det fungerar på det här sättet. Att det faktiskt stiger upp mycket fisk. Jo. Donaldes och sånt, det ska... Inom projektet har man använt olika metoder för att studera fladornas värde. Både för att öka kunskapen om deras funktion och hur man på bästa sätt kan återställa skadade flador. Markägare är i en nyckelroll för att bevara och vårda dessa viktiga små vattenområden. Flador kallas ofta Östersjöns barnkammare för att det har en jätteviktig roll för många olika artgrupper och just för produktion av fiskyngel. Det producerar massa med insekter, vilket i sin tur ger mat åt fladdermöss, åt fåglar och så vidare. Så att de här fladdorna blir en sån här hotspot som också djur utifrån samlas kring. Fladdor producerar ju inte bara fisk för villaägare som finns kring fladdorna, utan de producerar också för yrkesfiskare. Och vi har ju haft möjligheten inom det här projektet att till exempel lära att känna Roland Semskar, som sysselsätter sig med yrkesfiske. Ja, jag heter Roland Semskar och jobbar som yrkesfiskare, vilket innebär att jag fiskar fisk och säljer min fisk och lever på det. Trivs jättebra med mitt jobb. Har du din pappas pappa också fiskar? Ja, eller absolut. Du är redan liksom tredje i rad, eller har det varit något tidigare också? Ja, troligen fjärde. Ja, fjärde. Ja. Samma ställe, samma familj. Samma redskap och samma sorts fisk. I mitt jobb så är det viktigt att vi värnar om fiskstammarna. Fiskar ansvarsfullt och ser till att fisken får leka, så vi får en kontinuitet i fiskstammarna. Och i den processen så spelar fladdorna en riktigt stor roll. Kan vara som en liten, oansenlig, men spelar en jättestor roll för ett stort område. För att bevara fladdorna så det är som ganska enkelt, det är att inte göra några stora ingrepp i naturen. Vi låter naturen ha sin gång och kanske hjälper några liten passagerna för fiskarna in och ut. Men inga stora dikningar och ingrepp. Det är som det bara förstör. Gå varsamt fram. Jag tycker det här projektet är jätteviktigt för att vi tar nu ett steg mot att återställa sådana misstag som har blivit gjorda i tiderna. Och vi hoppas att vi också ska kunna förhindra att nya misstag händer, så att man slipper att restaurera utan får det först rätt på första gången. Vi har ju under generationer utnyttjat och också även förstört de här områdena, och nu är det faktiskt vår chans att ge någonting tillbaka.